Det var ungen installert. Yes! Jeg bare kjøre. Kyl og frys er klar her. Diskmaskinen er også klar å kjøre. Induksjonscellen er også installert. Og så har du en 5-års garanti på alle gangene. Hej älskling, hej! Nu är installerat klart. Vad duktig du är! Tack! Wow. Vem är det där? Herregud, så rädd jag blev. Jag trodde att det var... Ja, men det här är Bernt, min kollega. Vi har haft möte här idag. Hej!